Han ville bevisa sin styrka. Därför gav han sig ut på äventyr. Det är bra musik. Alltså, en liten by uppe bland bergen bodde en gång i tiden en ung skräddare. Hur skulle det smaka med lite riktigt god sylt? Har jordgubbssylt, aprikosylt och plommonsylt? Ja, tack. Vill du vara snäll och ge mig den sylt som kan ge mig den största styrkan? Ja, naturligtvis. Men vad ska du med så mycket styrka till? Jag tänker bli en jättestark ung man och resa världen runt och leta efter äventyr. Oj då. För att vara en sån liten en har du allt förskräckligt stora drömmar. Här har du min vän. Det är ingen dröm. Förlåt, va? Jag ska minsann se till att utföra verkliga stormål. Det är inte. Och visa. Vi tar den vad igen. Vad sa han? Vi tar den igen. Här har du min vän. Det är ingen dröm. Det är ingen dro. Det är ingen dro. Tro. Det är ingen dro. Är det det? En gång till. Va? Fanns, varför säger han? Här har du min vän. Det är ingen dro. Jag ska minsann se till att utföra verkliga stordåd och visa alla de som kallar mig för lillen. Det kan ingen tro. Nej, lägg av. Ni är ju äckliga. Stick härifrån. Ni är ju äckliga. Och nu är jag nu verkligen arg. Nu är jag verkligen arg. Som en riktig göteborgare. Nu är jag verkligen arg. Ni är ju äckliga. Så jätteförvånad. Precis som man aldrig har varit med om flugor tidigare. Där skrämde jag dem allt på flykten. Va? En, två, tre, fyra. Sju stycken. Vilken grej. Jag dödade 7 flugor på en gång. Juhu. Jag skulle kunna bli en storman. Ja. Ja. Jag måste göra något stort. Jag måste berätta det för hela världen. Alltså, jag hade gällt 7 flugor, vet du. Nu ska jag berätta det för hela världen genom att skriva det på en bit tyg och sätta det på mig. Alltså... Den unge skräddaren sydde sig ett brett bälte och sedan broderade han orden 7 med ett enda slag på det. Så... Oh, 7 auf einen Streich. Streich. Vad säger man? Ingen aning. Det är något tyskt detta, alltså. 7 auf einen Streich. Kanske. Ja. Stängde han sitt skrädderi och gav sig ut på en resa för att visa upp sig. Vad fint. Det jag äger är den här gamla ostbiten. Och en fågel. Men det spelar ingen roll. Jag har ju min fantastiska styrka. Hej lilla fågel. Vi ska allt visa den. Hjälp! Hjälp! Allt jag äger är den här ostbiten. Och en fågel. Fågeln bara, hjälp! Den trökar ner i fickan. Vid en sjö mötte Peter en enorm jätte. Peter gick fram till honom. Hej på dig, jätten! Kan du läsa, va? Kan du se vad det står på mitt bälte? Han kan inte läsa. Han är en jätte, han är dum. Han kan inte läsa. Ja, så också så bara träffar. För det första då, en jävla jätte. Man kan liksom så här presume att det är en ganska farlig person. Ja, potentiellt. Ja. Och bara, jätten! Precis som man ska... Ja, kan du kolla det? Ja. Vad som står på mitt bälte här? Ja. Kolla på det. Läs då. Kan du inte läsa? Nej, men tänk om man skulle gå fram till någon av någon annan typ av utseende eller... Gå fram till en främling på stan och bara... Hej du, rötott!
Vill du, har du sett på mitt bälte? Vad sjukt. Är du dvärgen? Har du sett på mitt bälte? Det ser så sjukt. Nej, usch. Har du besegrat sju flugor eller vad? Nej du, jag kan besegra dig också. Du kan få bli min åttonde, för jag är jättestark. Skulle du slå mig? Akta noga så att du krossar dig som en sten. Vad sa du nu då? Det här var ju lätt, titta! Jätten var så nästan inte så skillnaden mellan en bit ost och en sten. Du får kasta sten istället. Det var precis vad jag hade hoppats på. Om din sten kommer ner först har du förlorat. Är du med på det? Ja. Ett, två, tre! Vad sa du nu då? Stenen som jag kastade har försvunnit upp bland molnen. Fågeln som Peter haft i sin ficka flög nu fri mot himlen, men jätten var skakad, mycket skakad. Skakad, mycket skakad. Va? Är det verkligen, jag menar, är det rätt, är det korrekt beskrivet verkligen? Alltså, men den här gången jag plockar körsbär från den här grejen. Oj, vad fort det gick. Kan du inte ens hålla en tunn liten gren som den här? Här är fisen, det var rätt åt den. Det beror inte på att jag inte var stark nog. Jag hoppade bara över floden för att trädet på den här sidan hade mer körsbär. Det är någonting som inte du kan göra. Vänta, då vill du se. Trots att du är så stor är du alltid en riktig fegis. Nu måste jag gå. Jag har bråttom. Jag har bråttom. Jag har bråttom. Jag har bråttom. Okej. Det är jättekonstigt. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Nej, jag vet inte heller vad jag ska säga. Jag är lite mållös faktiskt. Ja, men ja. Det är så mycket. Det är så mycket på en gång. Det går så fort, känner jag. Ja. Och så och otrevlig han är. Så här bara, åh, jag är riktig fegis. Nu måste jag gå. Ja, bråttom. Okej. Det överraskande sett hade kommit över floden kunde han utan problem fortsätta sin vandring. Överraskande ordet. Men hör du musiken? Vad sa du? Hör du musiken? Ja. Det är samma som i den här. Alltså det här är, måste vara samma typ av de här japanska sagorna. Ja, precis. För det var samma typ, eller det är samma musik i alla avsnitten. Det har jag inte ens tänkt på. Jo, det har jag tänkt på. Och det här är ju den musiken som var med i den här hunden trofast eller vad det var för någonting. Just det. Usch, var så hemsk. Inte hade några tänder. Ja. Usch, den är ju hemsk den. Ja, den var hemsk. Och den, men de måste så här lokaliserat den då, antar jag. Alltså typ någon så här till Tyskland, I guess, och sen så har det spritts därifrån. Det är därför det står på tyska. Men är det inte tysk från början då? Tror du inte det är det? Nej. Det här är en japansk serie. Alltså den heter sådär sagor från hela världen, bla bla bla, på japanska. Alltså jag kan ta fram det, för det finns en sån. Alltså, ja, den finns, serien liksom. Ja, okej. Okay. Mm. Kom Peter fram till en stad där det fanns ett slott. Han smög in i trädgården och somnade nästan omedelbart. Skönt. Ja, precis.
där är hans fågel. Jag är fett avundsjuk också, somna på en gång. Hej, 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 hej. Han kanske är en krigare som har dödat 7 fiender med ett enda slag. Vad tror ni om det, mina herrar? Det vore ju hemskt om en solen fick springa lös. Låt oss kedja honom medan han ännu sover. Medan han ännu sover? Det är en så modig krigare. Men vänta ett tag. Jag har en idé. Vad ska jag göra? Kära någon. Jag kan inte låta mitt folk lida längre. Det fanns nämligen två stycken olyckliga jättar som härjade i trakten. Ers majestät! Vi har fått besök av en stor krigare från fjärran. Han har dödat 7 stycken med ett enda slag. Vad va? Ännu mer problem? Nej, jag tänkte att vi kunde be honom förgöra jättarna för oss. Jag är säker på att han kan klara av det. Tänk på att han är en stor krigare. Om det är som du säger, kommer han ju som sen från gudarna. Hämta hit honom. Hämta hit honom. Den unge skräddaren hämtade senast i konungens sal. Oh, så vacker. Det finns här i trakten två stycken ohyggliga jättar. En av dem har slagit huvudet på 6 personer med ett enda slag. Den andra har slitit skinnet av 5 människor. Jag ska belöna er riktigt. Jag ber er, försök hjälpa oss. Oj, lite skelande. Inga problem alls. Nu är jag verkligen arg. Bra, det är precis som jag vill ha det. Peter smög sig försiktigt fram mot de två sovande jättarna. Men hur skulle han klara av två sådana ohyggliga varelser? Oj, vad är du för kompis? Vad ska du slå ihjäl med? Jag har inte petat på dig. Sluta bråka, hör du! Ja, mycket hygien, eller? Vad är det frågan om egentligen? Försöker du spela oskyldig nu, va? Varför spelar de porrfilmsmusik från 70-talet plötsligt? Men... Era rackare! Det här fixar jag lätt! Era rackare! Peter lyckades starta ett slagsmål mellan jättarna. Jag klarar det! Jag har gjort det! Jag har dödat 2 stycken jättar! Mm. Okej, okay, dödat, obviously inte. Gud, vad slarvigt tecknat, alltså på riktigt. Jag tillhör hela landet. Nej, det var väl ingen svin. Ers majestät, var de inte döda? Stora vildsvin har blivit galet. Nej, tydligen inte. Han är på väg mot slottet med en rasande fågel. Va? Va? Ni vildsvinet? Peter, hjälp oss. Peter, om du kan döda det galna vildsvinet så ska jag ge dig min dotters hand. Va? Är det sant? Det bestämmer han. Var det inte ett vildsvin? Jättarnas vildsvin. Det där är noshörning. Eller det kanske... Ja, men det kanske har små betar här också. Ska du få se på styrka? Nosvin är det. Men sen då? Ja, men, ja precis, det är så här. Mm. Vet inte hur mycket han löste problemet. Men hur ska vildsvinet bo där inne? Ja precis, de bara lämnade där tills det svälter ihjäl av sig självt. Då tycker
då tycker ju inte jag att han har löst problemet. Verkligen. Alltså, jag kände att... Jag kände lite plot holes. Mm, nej, men lite så. Var tog jättarna vägen? För först får vi höra att han har dödat 2 stycken jättar, att han har dödat dem. Vilket man direkt i nästa scen ser man att han obviously inte har. Ja, eller hur? För att han leder dem i ett jävla rep. Och sen bara släpper han dem. Ja. För att springa och ta tag då i vildsvinsproblemet. Ja. Och vildsvinsproblemet blir aldrig avklarat för att han stänger in den i kyrkan. Ja, precis. Så de måste ju ha löst problemet tills dess att de gifte sig, för att man gifter sig ju i kyrkan. Eller på slottet kanske? Ja, men det måste vara varit efteråt. Ja, det kanske är så. Då bara, nu när vildsvinet är i kyrkan så måste vi gifta oss här. Alltså, det är visst fine, I guess. Men det får man ju aldrig veta. Men alltså... också det här. Grejen är att han ger sig ut och tror verkligen själv att han är så, vilket han också säger själv, och det man etablerar i början, att han är stark. Det här att han är stark. Och första jätten han möter där liksom, så han pratar om det. Ja, precis, han är stark. Liksom fysiskt stark. Ja, precis, att han själv tror det. Men sen, när det väl kommer till kritan, så är han ju inte alls det. Men vet han det hela tiden? Eller är det så att han låtsas då bara med när han säger det? Eller är det så att han tror det, och så bara släpper de den grejen och bara, nej, men du, han var inte stark, och det behöver vi inte prata om. Alltså, han lär ju inte vara så verklighetsfrånvänd, det fattar han väl. Eller det vet han väl. För så, inte, tänkte jag, alltså, så tänkte jag när jag var liten, men han tror verkligen att han är så stark. Ja, det trodde ju jag med. Ja, och att det är därför han gör de här grejerna, för man verkar ju inte helt skärpt, liksom. Nej, men och han, alltså, jag tänker att han också verkar så fruktansvärt orädd. För jag menar, hade det varit jag... Det är väl bra, I guess. Ja, men, ja, det är det väl. Men jag tänker också att, alltså, hade det varit jag och jag hade varit ute och promenerat och bara stött ihop med en jätte, även om jag hade dödat 7 flugor i en smäll, så hade jag ju inte bara... Hörru, jätte! Har du läst på mitt bälte? Kan du se vad det blir stort på mitt bälte, va? Ja? Kan du se det? 7 på en gång, ja! Så jag vet inte. Jag känner att han är en svår person att få lite grepp om. Varför har ingen av prinsessorna några namn?